Hej och hjärtligt välkomna till ytterligare en söndag med Oskar Fält, vår eminenta Head of Fitter, Master Fitter, Super Fitter, Slicer, Duckhooker. Ja, mest det sista. Ja, vi har ju precis, du har varit, när vi spelar in detta nu så har du precis kommit hem från en Portugalresa. Ja, det har jag gjort. Spridda skurar. Spridda skurar. Så är det var. Ja, men så är det. Ja. Gick det bra annars då? Ja, men det var trevligt. Ja. Fantastisk golfbana faktiskt. Vart var det någonstans? Porto Santo. Porto Santo. Seve Ballesteros sista banan tror jag det var. Ja, så det är 666. Ja. Jättekul. Ja, det var det faktiskt. faktiskt. Men fan, det kändes som att det var bara par femmor. Ja, jag vet. Man säger, nu är det chans igen. Nu är det chans igen. Ja. Men det är inte därför vi är här idag. Det är det inte. Så här tänker jag, Oskar. Vi har pratat ganska mycket om skaftlängd när det kommer till järn och hur långa. Vi har testat en tum förlängt. Vi har pratat vad händer med kortare järn och så vidare. Men vi har inte pratat jättemycket om skaftlängd när det kommer till driver. Nej. Och då är ändå driver en kategori vi säljer väldigt bra av. Ja. Och vad kan du ha sålt i fitting hittills i år? Hur många drivers är vi uppe i? Ett par hundra? Jag kan inte räkna på det. Nej. Nej, men det är ett par hundra absolut. Ja. Hur många av dem skulle du säga, om du kastar omkull 1%, hur många har köpt standardlängd då, alltså typ 45, 75, 45,5 där någonstans? Standardlängd från leverantör? Ja. 2 kanske. 2 ungefär av ett par hundra. Vilket då jag antar att du säljer mest i fittings, framförallt kortare drivers. Ja, men sen är det mycket 45,5. Det är det, vilket är långt. Ja. Men det är mer eller mindre mycket 45. Där skulle jag vilja säga Ja. där snittet. Så att idag egentligen då så ska vi prata om skaftlängd och vi ska prata om skaftlängd specifikt i drivers. Japp. Ska vi göra. Och för att få lite data på detta så ska vi också testa detta. Så jag har förstått, jag bara plocka fram lite grejer. Så vad är det vi ska testa nu idag? Vi ska testa, i och med att vi inte gillar för långa skaft, så kommer vi inte testa någonting som är över 46 idag. Nej. Finns ingen anledning till att vi ska spela ett längre skaft än vad som är lagligt på touren. 45-75 standard Callaway. Ja. Sen tog jag exakt samma skaft i 44-75, kanske den mest användbara längden. Ja. Det får vi se. Sen tog jag faktiskt minidriverskaftet också som mäter 43-75. Så vi har standard -1, -2. Ja, så vi kan gå ganska långt ner egentligen. Ja, och så, precis. jag tror ju att en farhåga som man kan ha när vi pratar inte är att om jag tappar så mycket längd och fart om jag går ner i skaftlängd. Ja. Jag har nog aldrig testat en driver på riktigt typ under 45 tum. Har du inte jag det? har ju, vad sa du? Har du inte det? Nej, jag tror inte det. Hade inte du din jättekort förra året? Jo, men det var så här, jag kände Panikkänslan. Ja, det var typ så här, jag slog bara dåligt. Jag kapade den och ser vad som händer. Ja. Men så det är ju en grej vi ska kolla idag. Yeah. Tappar vi liksom massa längd, tappar vi massa fart för att vi kapar drivern? Jag vet inte, det märker vi. Ökar vi stabilitet? Får vi centrerad bollträff? Och lite hit och dit. Ja. Vad har jag här nu då? Du har 44-75 skaftet har du. Precis, -1. Så det är Denali, Carcoal, Carcoal. Vi kör standardskaftet. Ja, men vad säger du? Vad heter det skaftet på amerikanska? Amerikanska charcoal. Charcoal säger du. Ja, jag säger Carcoal. Carcoal. Ja. Men jag tänker jag slår några slag då. Och nu har vi alltså då 44-75. Korrekt. Varsågoda. Tack så jättemycket. Vad är det för huvud vi har? Det är ett Elite Max. Nej, inte Max. Nej, vanliga K-modellen. 10,5. Jajamän. Det är den jag funderar på att spela nu efter min resa till Det är så, Portugal. Han gick upp i taket i alla fall. 10,5. Det är det loftet du brukar spela, va? Nej. Du kan spela 9. Ja. Och ändå bra distans på den. Absolut. Höga tår. Den kan vi ta. Det kan vi faktiskt. Och vi har ju då Surefit-inställningen på NS. Neutral Stated.
Är det så det heter? Neutral state. Neutral standard brukar jag säga. Ja, men state är loftet på den. Det är det som betyder. Det som det betyder. Den känner vi igen. Men inte så mycket ändå. Nej. Jäkla carry. Jag jobbar mycket på det senaste här nu för att få carry. Ja. Jag behöver inte slå jättemånga med varje, va? Det är väldigt varmt. Nej, jag vill se minst 15 av varje. När var det vi gjorde ju bolltestet? Ja. Det var det jag slog typ 150 slag. Ja. Tänk att göra det mitt i sommaren här inne. Det är, ja. Mycket bra. Det räcker väl så eller? Jag är nöjd om du är nöjd. Har du tillräckligt med data? Det är lite spridda skurar precis som vi vill ha det. Då får jag Ska vi köra 5 av varje? Ta inte. Okej då. Det kändes bara så fel att sluta på 4. Ojämnt är bättre. 2,78 i luften. Shit. Yes, box. Får jag vila nu? Kan du få göra. Då tänker jag så här, jag går och vilar. Och så kan du skruva upp nästa driver. Det gör vi. Alright André, nu har du fått standardlängd. Se vad du tycker och Det är alltså tänker. 45-75 nu då? Ja, det är 9 av 10 golfare ute på klubbarna spelar. Ja. Ja, så nu när man har slagit några slag innan så känns det väldigt långt. Ja. Men det därför är ju att- typ det jag har också. Jag Jag spelar ju 45-75 idag. Jag satte inte det absolut kortaste direkt för det hade ju känts jättekonstigt att gå mot standard sen. Den flyger till Narnia. Nej, inte hela vägen dit va? Hur kommer man till Narnia? är det den där med garderoben? Ja, men Det den där var kom inget- snarare ut ur garderoben. Bra. Ser en liten annan bollflykt Gör du kan det? jag tycka. Jag kan ha fel. Det tänker jag, det kan du få berätta sen när vi kommer in på analysdelen. Ja. Lite tåad. Citerar dig innan, men den är inte så illa ändå. Ja, men så illa är det väl inte? Den är ändå med på planeten. Ja. Oj jävlar! Den kan vi kanske ta bort. Varför det? Jag är brutalt dålig. Det är det som händer när du har ett långt kast. Ja, du tänker så? Det är faktiskt sant, jag träffar alla ganska bra med det. Jag skulle vilja ta en take på det sen när vi behåller alla 5 av varje och sen tar vi bort sämsta av varje och ser vad det diffar. Ja, du får bestämma själv. Nu har vi 5. Ja. Jag är ganska missnöjd. Varför det? Jag tycker det känns som så många dåliga slag. Då tar vi det kortaste skaftet då. Ja, okej. Kort kjol, kort skaft. Alldeles snart kjol. tillbaka. Nu har jag byggt en driver som funkar skitbra att stå på knä och slå. Funkar skitbra. Från knä Ja, känns det som i alla fall. Men det här känns nästan lite trevligt. står du på knä ofta? Ja, nej. Men det kändes lite trevligt faktiskt. 43,75. 43,75. Vi provar. Lite gulligt sådär ändå. Eller hur? Men det känns ju som man kan dra till den. Det känns nästan lite inbjudande. Min känsla när jag tittade på den var att klubbhuvudet känns större. Ja, jättemycket. Ja. Är det för att du kommer närmare och Ja, precis. ser det annorlunda?
den spann inte så mycket. Nej, jag känner att jag träffar den ganska högt. Kommer den till Narnia eller är den halvvägs? Den hamnar lite längre bort. Nangijala. Nangijala. Är det samma från, är det från samma? Nangijala är Bröderna Lejonhjärta. Ja, just det. Bröderna. Du är ju så ung så du läser väl fortfarande på nätterna? Nej, exakt. Alltså ska vi vara helt ärlig. Så förstår jag vad du känner. Vad känner jag då? Att du inte har en aning vad du gör. Nej, men jag tycker det känns som att jag peggar ju ganska högt. Ja. Men jag tycker nu för första gången när jag kom så här nära. Kändes det annorlunda? Ja, det känns som jag peggar jättehögt. Ja, men det gör det ju. Så det är ju en rättfärdig känsla. Jo, men nu känns det verkligen tydligt. Ja. Alltså bollflykten är väldigt annorlunda. Ja, men jag träffar... Känner du någon skillnad i känsla överlag? Ja. Fladdrigt? Tvärtom. Stumt? Ja. Känner du att du har koll på huvudet? Nej. Men den flyger ju ändå som... Ja, den flyger okej. Okej. Jag skulle säga den så här, tog jag ganska bra. Om man tittar på dispersion och så vidare, bara rent fågelaktigt uppifrån och ner. Ja, hur många har slagit? Är jag färdig? 5. Ja. 5, bra. Så hade jag fått välja här, bara rent visuellt sett till spridning. Ja. Om jag stod med 2 skaft, om jag hade ett 43,5 eller 43,75 eller 45,75 så hade jag inte spelat 45 skaftet. Tittar vi här uppe till höger. Titta för mig. Vad säger du om driverskaftlängder och vad säger du om det som vi gjort här nu? Ja, men tittar vi uppe till höger, vi börjar där. Ja. Här är spridningen. Blå standard, röd -1, gul -2. Ja. Så att vi ser en klar rakhet med den röda. Den är absolut bäst. Den är både längst och den är rakast och det är 44,75 tum skaftet. Ja. Om vi då kollar på heltums eller det som är 2 tum kort, så slår vi det lite kortare, lite mer spridning på det och det tror jag har att göra lite med svingvikt faktiskt. Jag tycker vi kommer in på det. Ja, och tittar vi på det blåa som är det absolut längsta så har du kortast carry, ser det ut som, eller kortast totallängd totalt och mest spridning. Men det ska vi få klarhet i nu när vi tittar på det här. Nu ser vi då att -1 tum är by far det som är minst spridning i djupled, lägst skillnad på, eller lägst standard deviation på allt faktiskt. Ja. Fruktansvärt bra. Tittar vi på klubbdata här så ser vi också här att kanske clubhead-speeden lite mer där, men det spelar väl mindre roll kan jag tycka. Svingar väl långsammare. 114 där någonstans. Alltså det är ju ändå... Jag brukar ju tro och hävda när jag typ har min speldriver så ligger kanske 112-113 där någonstans. Så att, ja. Och tittar vi klubbhastighetsmässigt mellan alltså en hel tum kort eller standardlängd. Alltså det är ju ingen skillnad som vi skulle vilja prata allt för mycket om. Det som kommer ske här, det är ju vilken skapar mest ballspeed. Det är det som betyder någonting. Vi launchar dem samma och så vidare. Kollar vi på ballspeeden så är den ju faktiskt en hel högre där. Ja. Fantastiskt bra. Jag skulle säga så här att det finns ju en anledning till att vi säljer mycket 44,5, 44,75, 45 tums drivers. Vi ser det klart och tydligt här. Är det så här du brukar göra, jag tänker ett fittingsscenario när vi kanske kommit fram till ett huvud vi tycker om, modell på skaft, brukar du oftast liksom låta dina kunder också gå ner skaftlängd för att få lite känsla? Eller hur brukar du börja med att sätta kortare skaft? Eller hur brukar du göra när du... Jag brukar börja där. Alltså ser jag att här behöver jag ett kortare skaft så gör jag det med en gång. Sen kan det vara så här att vi inte har alla skaft i alla längder. Vilket gör att vi kanske får improvisera lite grann. Och går man härifrån då med en driver som kanske bör vara 44,75, då kanske vi kapar den på 45 för att vara på den säkra sidan så det inte blir för kort. För ser vi vad som händer när det blir för kort, det blir ju inget bra.
Där Nej. tappar vi liksom. Vi tappar ingen carry. Den har vi kvar. Ja. Den är inga problem. Men spridningen, hastighet, vi tappar lite på den här. Jag tycker inte den här är... Jag hade nästan hellre spelat den här. Ja. Faktiskt om man ser till bolldatan. På grund av att här har vi inte råd att missa sådär supermycket med. Men om man ser till rakhet så hade jag kanske hellre spelat den gula. Det är lite kluven där faktiskt. Bollträffsmässigt, en gula bättre. Så att jag skulle säga, ja, blir den för kort driven så funkar det. Ja. Men jag ser hellre att vi får den lite för lång från början och kapar av den i andra hand i så fall. Jag tyckte ändå det här var väldigt intressant. Skulle du, om man säger så här då, kollar man på mig som någon form av gemene man, alltså om vi kollar på mina fysiska förutsättningar, att jag är si och så lång, och skulle du säga att det här är ganska troligt scenario för en bred grupp, eller är det här specifikt just för mig? Nej, breda massan. Ja. Absolut. Skulle du våga säga att alla bör nästan spela kortare driver? Ja. Ja. Det skulle jag göra. Kort och enkelt. Jag själv provade ju 46 tum förra året. Ja. För att jag tänkte, fasen jag är lång. Ja. Jag kan prova. Ja. Det går långt. Jag ska svinga. Jag träffar inte bollen. Nej. Det gick inte. Sen började jag med att testa 45-75 i år. Jag spelade ju 45 förra året. Ja, men precis. Så började jag på 45-75 i år och tänkte det funkade bra när jag stod här inne. Nej. Jag är nere på 45. Ja, det är det. Ja. Men okej, om vi pratar lite mer. Jag tänker många kanske säga okej, men om jag ska gå och kapa min driver. Nu kollar vi på det här avsnittet och så känner vi, gud vad bra. Kapa driver, det ska vi göra, för det funkar ju tydligen, uppenbarligen. Japp. Bör det något annat man behöver tänka på? Jag tänker kring viktning, svingviktning. Hur ska man, om man nu vill gå tillväga, om man säger hemma, kapa sin egen driver. Japp. Hur bör man kanske tänka då? Nej, alltså jag skulle säga så här. Absolut, man ska inte kapa en vanlig såg hemma. Det tycker jag inte man ska göra. Utan gå till någon som kan, be dem titta så att vikten blir ungefär samma. Ja, då pratar du inte svingvikt. totalvikt utan svingvikt. Ja. Så att, ska vi kappa av en driver en tum och så sätter vi på ett annat grepp. Det kommer flytta balanspunkten i drivern. Det kommer det göra. Sen kanske det är positivt att den blir lättare. Det behöver inte alltid vara negativt. Men jag skulle se till att gör det inte bara att räkna med att det kommer bli 100 gånger bättre. För när vi gjorde det för kort här nu så blev det ju väldigt så här, vart har jag klubban? Ja. Det finns nästan tvärtom. Jag tyckte klubbhuvudet var så extremt dominant. Tyckte du det? Ja, jag tyckte det kändes som bara att här det är bara ett klubbhuvud som sådär skaftet. Nej, du kände inte någonting. Nej, där. men det blev som ingen feeling i skaftet. Jag tror att det blev liksom för kort för kanske massan som är här. För mig i alla fall. Absolut. Sen så visst, man kanske hade kunnat göra den lättare eller tyngre åt något håll eller sådär. Men baserat på det vi har gjort idag så tyckte jag fick liksom ingen känsla. Nej. Jag kan tycka att det känns nästan som när vi är här bak i svingen. Att här vet jag inte riktigt vart den är. Varken på uppväg eller nedväg. Och det kan jag tycka är obehagligt. Speciellt när man står i en tight fairway och vi liksom måste sätta ut någonting. Ja. Då ser jag hellre att den är lite åt det tyngre hållet. För min egen del. Men om man kollar då, jag tänker, om man leker med tanken. Om jag kapar min driver och så ska jag addera vikt i huvudet eller ska jag ta bort vikt i huvudet? Om du kapar den? Ja, om man har någon tumregel. Addera vikt. Ja. Absolut. Sen här kan vi vara smarta. Vi kan addera vikt där vi behöver vikten. Så är det. För att om vi tänker så här, om jag har en driver som är så här fin som den här är. Vi har ju 2 viktportar på den. Ja. Vilket gör att precis. Vi kan ju leka runt seget lite grann. Kan jag tänka mig att jobba med blytejp så kan jag flytta seget ännu mer. Vilket om vi tittar på Torbussen som använder Hotmail till exempel använder det extremt mycket för att sätta ett individuellt CG. Och det gör man ju enklast här med mig eller någon av våra fitters. Om man beställer en driver online så att man inte möter komma hit. Man kanske har ringt och pratat med dig eller pratat med killarna som sitter i chatten och säger men jag vill ha den 45. Kommer klubban anpassa direkt efter någon form av standard svingvikt då när man får den? Nej, det kommer den inte. Utan den kommer komma med standardvikter i. Ja. Om man inte requestar det. Om man inte requestar det, precis. Sen säljer vi ju vikter till alla egentligen core-modeller som vi har inline just nu. Och där är så att säga fråga. Behöver ni hjälp med viktning så finns vi här. Oskar och hans fittingteam finns här. Vi har Ulf och Jim i chatten som är bra insatta i viktning där också. Korrekt. Men om vi bara ska ta med oss någonting från det här som vi gjort nu då. Så jag vill ändå ta med mig, alltså jag snittar 2,94.
Nej, jag tyckte Totalt. det slog 44-75 man. Det slog jättebra. Jag Tittar kommer vi ju... bollflygsmässigt. Kolla här. Alla är höga, absolut. Ja. Men fasen, de här dör. Den här seglar. Ja. Ja, men det är ju ändå så här, visst jag hade någon som var ganska låg i spin, men jag ligger ändå över 2000 på alla här. Ja. Och det är väldigt ovanligt för att vara jag. Det kan ha att göra med att den är 10,5. Ja, absolut. Men det kanske är så jag ska ha det. Jag ser inga problem med det här. Kanske. Det är likadant med varje video vi gör, så ska du Jag veta grejer. Jag kommer definitivt efter det här nu gå in och börja kolla på min egen driver. Kan vara så att vi har ett avsnitt som jag inte vet om det har släppts ännu med Trä 9 som du ringde och beställde direkt efter vi filmade. Ja, så är det. Så är det. Men kort och gott, mina vänner och alla ni andra. Det är faktiskt en ganska bra idé att testa en kortare driver. Sagt, Oskar säljer 2 av 10 drivers, nej 2 av 100 sa vi, ungefär, med vanlig standardlängd. Ja. Finns en anledning till det och här har vi en form av bevis för detta. Absolut. Så har ni inte testat eller är nyfikna, hör av er, boka fitting eller som sagt ta hjälp och testa en kortare driver. Jag tror att alla faktiskt kommer må lite bättre av det. Oh ja, absolut. Är vi nöjda så? Jag är jättenöjd. Du är jättenöjd, jag är jättenöjd. Bra. Vi syns nästa vecka igen. Ha det magiskt. Tack och bak.